Varmt välkomna till dagens webbinarium med IVA, Kungliga Ingenjörsvetenskapliga Akademin. Vårt uppdrag och passion är att främja tekniska och ekonomiska vetenskaper och näringslivets utveckling. Och under den närmaste timmen kommer vi faktiskt prata om lärare och skolsystemet. Det här webbinariet är en del av IVAs stora skolsatsning. Och bakgrunden till det är en bred diskussion bland IVAs nästan 1000 ledamöter. Och inför vårt 100-årsjubileum förra året så frågade vi faktiskt våra ledamöter vad de tycker är sådana områden som IVA borde prioritera i vårt framtida arbete. Och ett av de områdena som då pekades ut var just skolan. Och därför bestämde vi att en del av de pengarna som vi samlade i samband med vårt 100-årsjubileum ska gå att finansiera en 10-årig satsning på skolan. Och jag tackar alla de som bidrog till kampanjen. Men varför gör IVA detta? Alltså vår utgångspunkt är att Sveriges framtid som ett land med högt välstånd ligger i kunskapsintensiva verksamheter. Dessa kräver medarbetare med god utbildning och skolan förstås är första steget i en individs utbildningsresa. Och det är därför det har en mycket viktig roll i vår utbildningssystem. Som vi ska diskutera idag har skolan ändrats mycket under de senaste kanske 30 åren. Och skolan har idag ganska många utmaningar. Inte minst när det gäller styrning och organisation. Och skolan verkar också ett samhälle som förändras väldigt mycket under samma period. Och fått en mycket bredare uppdrag. En aspekt av dessa förändringar är hur det påverkat förutsättningarna för lärarna och undervisningen. IVA är en oberoende organisation. Vi är oberoende av olika särintressen och allt vi gör vilar på vetenskaplig grund. Och det där var därför naturligt för oss att närma oss dagens frågeställning genom att göra en kunskapsöversikt. Så vi har gått igenom forskningen inom och kring lärares arbete och förutsättningar och det skolsystem som de verkar i. Och vi har försökt att ge en så rättvisande bild vad forskningen egentligen säger om den här frågan. Och vi kommer strax höra mycket mer om det. Så skolsystemet och lärarnas förutsättningar är ett tema som vi kommer att adressera i vår 10-åriga satsning. Och andra områden som vi kommer att adressera är attityder till kunskap, bredare frågor kring utbildning och också hur lärande går till. Projektet Styrgrupp så har precis börjat sitt arbete och vi kommer att bjuda in till många, många diskussioner och aktiviteter under resans gång. Och jag hoppas att de aktiviteterna kommer att intressera många av er. Så än en gång, varmt välkomna till dagens webbinarium. Nu lämnar jag över ordet till dagens moderator Jan Westberg. Tack Tola, och även jag vill passa på att önska er varmt välkomna till IVA och till det här webbinariet. Vi befinner oss just nu i det nya normala, det vill säga att vi är några stycken i Stockholm. Vi är några stycken på andra delar i landet och ni är väldigt många framför era plattor, framför datorer eller hur ni når oss. Vi hoppas naturligtvis att vi ska snart vara i en hybridlösning så att vi kan ha några fler på plats. Men vi kommer fortfarande att ha många av er på distans och titta på oss. Vi ska försöka bli mer nåbara än vad vi varit tidigare i våra aktiviteter. Under närmsta timmen så ska vi föra ett samtal kring en ny rapport och kring lärarna och kring skolsystemet. Och då har vi bjudit in 5 personer för att delta i det samtalet. Det är Carina Byström. Du är lärare i Bäckahagens skola i Bandhagen. Vad undervisar du i och vad är det för skola? Det är svenska på högstadiet men även svenska som andra språk eftersom vår skola då har många elever som talar ett annat modersmål än svenska. Men svenska och svenska som andra språk
Och sen så jobbar jag mycket med VFU, då vi tar emot många studenter. Och sen är jag förstelärare, det är mitt uppdrag. Men högstadiet är svenska och svenska som andraspråk. Och Bäckahagens skola, om du skulle beskriva den? Ja, det är en stor skola. Vi har nästan 800 elever nu från förskoleklass till årskurs 9. Och som jag sa, det är upptagningsområdet är Rågsved, det är Bandhagen, Högdalen. Många som har det rätt tufft hemma. Och framförallt många som inte talar svenska hemma utan får lära sig ett nytt språk men också ett nytt skolspråk. Så. Roligt att du är här. Ja, tack. Johanna Ringarp, du är forskare vid Stockholms universitet. Vad forskar du om? Ja, jag forskar framförallt inom utbildningshistoria och utbildningspolitik. Och då med frågor om skolans styrning och professionens roll, det vill säga lärarkåren och rektorns profession. Och också har varit inne på internationella kunskapsmätningar och deras påverkan på utbildningspolitiken i Sverige och Tyskland. Och för att göra allt detta så åkte du till Tyskland för att få syn på Sverige. Ja, precis. Vi kommer tillbaka till det. Eva Lundgren, du är projektledare på IVAs skolsatsning. Du har jobbat på Skolverket med mycket internationella frågor. Och vi kommer alldeles strax tillbaka till dig för att vi ska prata lite grann om rapporten. Sen har vi ju också i dessa dagar naturligtvis med oss personer runt om i landet. Daniel Sandin. Daniel, ska vi se om vi... Hej. Ja. Ja, du hör mig. Jag hör dig. Mycket bra. Du arbetar på Katedralskolan i Lund. Berätta om vad du gör och vilken skola det är. Precis, jag är lärare på Katedralskolan i Lund. Jobbar som lärare i svenska, historia och religionskunskap. Och har också, jag undervisar också i retorik sedan många år för specifikt talrädda elever. Och Katedralskolan är ju en gymnasieskola som är väldigt traditionell till sin karaktär. Jag tror den sticker ut i skolsverige som en väldigt traditionell skola med traditionell organisation och så. Mycket studieförberedande program, eller bara studieförberedande program. Och du är en flitig skoldebattör men också aktiv lärare, stämmer det? Det kan man väl säga. Jag har försökt engagera mig i skoldebatten när det finns ork och kraft och lust. Absolut. Har också skrivit en del böcker om skolfrågor i olika sammanhang. Så där, så att... Vi kommer tillbaka. Stämmer. Till... Ja. Ja. Varmt välkommen. Björn Åstrand, vi går norrut. Björn, hör vi dig och med oss. Var finns du? Jajamensan. Jag finns i Vännäs i Västerbotten. Och om vi, din bakgrund, du har varit, börjat som lärare, du forskar och du har varit skolutredare. Berätta lite mer om de här delarna. Ja, jag är, precis som du säger, jag är lärare från början, ämneslärare i historia och religion. Och jag gjorde mina tre första lärarår på en högstadieskola här i kommunen. Och det var en lite annan typ av tjänst, för jag undervisade som, det hette fast vikarie. Så jag undervisade i alla ämnen och tog all frånvaro och sådana saker. Och av det så lärde jag mig massvis om hur skolan fungerar. Och jag lärde mig om hur olika det är olika ämnen och hur olika det är för olika elever. Och så lärde jag mig att om man kan hela grundskolans kurs, då kan man jättemycket. Vad bra. Och sen har du gjort diverse utredningar som vi kommer tillbaka till, framförallt till en av dem. Vi har ju idag släppt en rapport kring en underlagsrapport och det som Tola talade om, som är då en, och ni ser en bild på det där, fokus på lärarna i det svenska skolsystemet. En kunskapsöversikt. Och Eva Lundgren, du har gjort denna arbete som innehåller 90 textsidor och 600 fotnötter. Så mycket är det, ja. Om du skulle beskriva underlaget för den här rapporten. Vad har vi tänkt att använda rapporten till? Varför har vi gjort det här? Mm. Ja, men först så är det ett underlag för IVA för att vi ska ha kunskap i vårt fortsatta arbete med skolan så att vi gör rätt saker. Men sen vet vi ju att det här är ett område som intresserar många, så därför valde vi att göra den offentlig. Mm. Och den går att ladda ner i digital form på vår hemsida. Ni har en hänvisning underst på bilden. Om du skulle beskriva det underlaget för rapporten, vad är det som du har
läst och du har sammanfattat i den här rapporten? Ja, men jag har läst bland annat utredningar och artiklar från Björn och från Daniel och från Johanna som sitter här. Nej, men det är liksom, det är forskning, det är statliga utredningar, det är massa rapporter från lärarorganisationerna, från OECD, myndighetsrapporter. Det är ett väldigt, väldigt brett underlag. Så att det är ju en kunskapsöversikt som du säger. IVA har ju inte tagit fram någon egen empiri. Och jag tycker den bedömning, det får ni gärna komma in här, att litteraturen ger en tämligen samstämmig bild av många frågor. Så att, och det ger ju oss också en bra grund att vi vet, okej, vad är det som är kartlagt redan? För det behöver ju inte vi redan kartlägga då. Vad är det för vetenskaper som är representerade och som du har tagit del av? Ja, men det är allt ifrån ekonomi, nationalekonomi, företagsekonomi, organisationsforskning, historia, utbildningsvetenskap. Men det är ju det samhällsvetenskapliga fältet. Mm. Om du skulle lyfta fram någon fråga som du tycker har varit speciellt viktig eller slående när du har jobbat med det här, vilken skulle det vara? Ja, men det är nog hur komplex skolan är och hur viktigt det är att man känner till den här komplexiteten. Hur olika delar påverkar, samspelar, motverkar varandra. För att, om vi tar till exempel läraryrkets attraktivitet, så det handlar ju om arbetsvillkoren som i sin tur påverkas av styrningen. Så att det är jätteviktigt att förstå de här delarna. Och sen tycker jag också att det är viktigt att man kan hålla två tankar i luften samtidigt. Både diskutera styrkorna och utmaningarna eller svagheterna. För ofta blir ju diskussionen väldigt negativt ensidig. Och självklart ska man lyfta problemen, men man måste också prata om att de flesta lärare trivs i skolan. Med sina elever, med sina kollegor. Fler lärare stannar kvar i skolan, fler återvänder. Lärarlönerna har ökat. Och också när vi pratar lärarutbildningarna så pratas det ofta som att det är ingen som vill bli lärare. Men det är jättemånga som vill bli lärare. Lärarutbildningarna är högskolans största yrkesexamensprogram. Men behovet är större än kapaciteten. Så att man måste liksom hålla ihop alla de här delarna. Mm. Det ska vi försöka göra idag. Vi ska försöka många perspektiv. Och så ska vi börja med det som du nästan slutade med. Vi ska tala med två lärare om deras jobb. Och gemensamt för dem är att de trivs med sina jobb och tycker att det är kul. Och Carina, jag tänkte jag ska börja med dig. Varför är det kul att vara lärare? Jag visste tidigt att jag ville bli lärare, om vi börjar där. Det är många som pratar negativt också. Jag ville bli lärare för jag hade en sån hemsk lärare. Så nu ska jag ändra på allt det där. Men jag har ju haft fantastiska lärare. Och det som hände för mig, det var att de påverkade mitt liv otroligt mycket. Förändrade mitt sätt att tänka och så. Då tänkte jag, jag skulle vilja bli en sån som förändrar framtiden. Och det gör man om man är lärare. Sen har jag en enorm passion för mina ämnen. Svenskan, speciellt litteraturen. Och sen så, det här att undervisa, det är ju en sak. Men det jag tycker är mest magiskt, om jag får använda en sån kliché, det är ju själva lärandeprocessen. Jag älskar att se elever lära sig. Alltså när det sker i klassrummet. När det uppstår att jag undervisar eller berättar och vi tillsammans skapar ett lärande. Det är liksom lika magiskt varje gång det sker. För det gör det inte per automatik, utan det är någonting man arbetar fram i klassrummet tillsammans med eleverna. Mm. Och det är det jag älskar med mitt jobb, när det här sker, när det liksom bara, aha, det här är jättespännande. Och jag ser att de liksom förstår och processar kunskap. Det tycker jag är fantastiskt. Du jobbade på Värmdö tidigare, ja. Och då var det mycket Shakespeare. Och nu jobbar du på Bäckehagen, och där är lite mindre Shakespeare, men andra fördelar. Kan du inte bara kort berätta om, vad var det som var så kul att vara lärare på Värmdö och vad som är så spännande och roligt nu? Ja, om jag säger så, på Värmdö, nu generaliserar jag lite, men där var det väldigt många som var studiemotiverade och hade mycket stöd hemma och ganska mycket förkunskaper hur det är att lära, medan Bäckehagen är som öppna kort. Det är mycket motstånd på olika sätt. Det är olika nivåer. Många har ett väldigt bristfällig kunskap i språket, så man får börja arbeta med begrepp och ord, och det är stödstrukturer så att de kan tillgodogöra sig den här kunskapen. Så det är ett helt annat sätt att undervisa, och jag har lärt mig mycket mer om hur inlärning går till. Liksom man ser det mycket mer tydligt när någon är, inte på en lägre nivå, men när man liksom måste
förklara varenda ord, att hur uttrycker jag mig nu? Och hur ska den här personen förstå vad jag säger? Det går inte att börja snacka Shakespeare bara och tro att de vet vad det är. Det är en helt annan nivå. Så, men väldigt spännande. Mycket utmaningar. Mm. Daniel, jag tänkte jag ställer samma fråga till dig. När vi talades vid innan så sa du att jag har funnit rätt plats i livet. Jag är lärare och det ska jag vara. Varför är det så? Min berättelse liknar till stor del Carinas faktiskt. Alltså det är ju så att det börjar ju med något sorts grundläggande god erfarenhet från egen skolgång. Alla de här egna aha-upplevelserna jag gjorde och sådär. Och någonstans där växer det fram en insikt om att det här är viktigt. Det var viktigt för mig, det måste vara viktigt för andra. Och sen så ligger det där fröet och gro, kan jag tänka. Sen när man väl är lärare, för att svara på din fråga, varför vill jag fortsätta vara lärare, är ju de här mötena med eleverna, de ständiga mötena och de här ständiga aha-upplevelserna och insikterna som eleverna gör på grund av min undervisning. Och jag kan inte föreställa mig någonting som kan ge mig personligen en större tillfredsställelse. Dels på ett personligt plan att jag får kickar av det, men också känna att jag faktiskt spelar roll. Att jag gör någonting viktigt. Så det är väl där någonstans. Sen är det ju det att vara lärare innebär så mycket mer. Att ha en möjlighet att vara kreativ i sitt yrke. Att inte behöva stagnera, utan att känna att man hela tiden utvecklas. Man står aldrig still. Att det är svårt helt enkelt, och att man är tvingad till att utmana sig hela tiden. Det tycker jag också är viktigt för mig personligen. För att känna att jag behöver liksom inte göra några nya kliv i karriären nödvändigtvis. Det här klassiska uttalandet om att jag går vidare mot nya utmaningar. Precis, jag gör ju det varje läsår. Alltid. Jag behöver liksom inte ett nytt jobb för att gå vidare mot nya utmaningar. Jag får det automatiskt. Så att man får allt. Ni har båda två talat om att ni var inspirerade från er egen tid i skolan. Har du någon lärare som du speciellt tänker på, som du tänker att de där skulle jag vilja att mina elever eller tänker på samma sätt om mig som jag gjorde om den personen? Absolut. Ja, det finns ju många exempel på lärare, och de är ju alla olika som människor och karaktär. Jag hade en tysk lärare, Lisbeth hette hon, som var den här liksom strikta krävande läraren, och hon tror jag väckte, alltså hon ställde höga krav på oss elever, och det tror jag fick mig att förstå att det krävs lite hårt arbete, men hon gjorde det på ett bra sätt. Men det finns så många exempel. Jag hade en svensk lärare som liksom hade så stort hjärta, och han liksom läste högt för oss och sånt. Du vet, man skulle kunna gå on och on liksom, med goda exempel. Sen finns ju alla de dåliga också naturligtvis, men jag har valt att glömma dem. Ni har ju båda två jobbat 20 år, omkring 20 år i skolan, och jag tänkte fråga, vad är det som har förändrats mest under den här tiden? Carina, jag börjar med dig. Jag tycker nog, även om vi har bytt läroplaner och styrdokument, så tycker jag det som sker i klassrummet har egentligen inte förändrats så jättemycket, utan det är jag och eleverna och mina kollegor och så. Det som har förändrats, det är det som är utanför klassrummet, till exempel om man tar sen 2010 när de här skolplattformarna börjar komma in. Alltså, vi har ju en dokumentationsbörda som ibland kan kännas enorm och övermäktig, och då har de här digitala plattformarna kommit, och där ska man lägga in planeringar, resultat från nationella prov, närvaro och frånvaro, IUP:er, omdömen inför utvecklingssamtal, alltså you name it. Och framförallt är det liksom att allt är transparent. Så alla kan ju se vad man gör eller förväntas se. Och då blir allting tolkningsbart, till exempel de här matriserna som vi ska klicka i för att berätta vad eleverna har gjort. Och då tänker jag, då är det fokus på vad eleverna har gjort, inte vad eleven egentligen kan eller har lärt sig, utan har du gjort det här momentet? Och sen så ringer någon förälder kanske och säger, varför fick han bara det här i den här rutan? Och jag förstår inte vad det står. Och det blir en metadiskussion där jag tycker att föräldern kanske inte riktigt förstår, för att det är så konstigt formulerat. Ja, jag är inte så positiv till det. Nej. Det blir mer fokus på de här plattformarna än det som händer i mitt klassrum.
Och som är det en del av, ska vi säga, styrningen och, eller kontrollen, ska vi säga? Ja, det är kontrollen. Ja. Så, och det måste ju kontrolleras, det förstår ju jag också när vi har det system vi har. Men det har blivit en överdrift av det här kontrollerandet. Och det, man måste ha rätt mycket kött på benen och ha jobbat som lärare ett tag om man ska klara av att hantera det här på ett rimligt sätt. Så. Mm. Daniel, samma fråga till dig. Förändringarna de senaste 20 åren. Men jag precis som jag gjorde på förra frågan, jag ansluter till Karinas beskrivning här och säger att det har inte förändrats så mycket i klassrummet egentligen. Att skolverksamhet är en kollektiv verksamhet. Man befinner sig fortfarande där som ensam lärare. Ibland finns det ju liksom resurser och andra, men ofta är det liksom lärare och en grupp elever. Och den relationen och den delen har inte förändrats så mycket. Däremot så har ju liksom omgivningen förändrats. Det är, precis som Karina säger, det är ökade krav på olika, liksom en detaljstyrning uppifrån. Det är en individualisering. Alltså vi har ökade förväntningar på att du är inskrivet i skollagen också, att alla elever ska ha rätt att nå så långt som möjligt och alla elevers individuella problem och sånt ska i så stor utsträckning som möjligt följas upp. Och allt det där är naturligtvis bra som liksom enskilda. Det är inte styrningen, men alltså att man ska hjälpa eleverna. Problemet är ju att det är fortfarande en lärare och en grupp elever. Verksamheten är fortfarande kollektiv till sin grund. Så det förstår ju var och en att här är det ju någonting som skaver och någonting som blir fel. Att man ökar förväntningarna. Och det där är en jättestor förändring som jag ser under de här 20 åren. Den här individualiseringen som jag menar också leder till att föräldrar engagerar sig mer i skolan och pekar på att just mitt lilla barn ska ha, eller mitt stora barn ska ha, alla sina rättigheter uppfyllda och så vidare. Så att den delen. Mm. Håller du med, Karina, om att, ska säga, den här transparensen som innebär då att det är olika system och hjälpmedel, att den spelar in i den här processen, att det blir möjligt att ta in den här informationen och sprida den ganska lätt? Ja, alltså den är absolut en del av det här. De här systemen har ju liksom utvecklats för att ge eleverna rätt till sin, alltså det är ju den själva goda tanken, ge eleverna rätt till sin kunskapsutveckling och sin, men de har ju gått över styr och blivit precis motsatsen, och det där de blir kontrollen över vad vi gör istället för att de blir hjälpmedlet. Så det håller jag helt med om, och det är också led i att föräldrar kan gå in och klicka, eller inte klicka, men titta i de här systemen och se vad lärarna gör och framförallt vad de anser att vi inte gör. Och där kommer också marknadsanpassningen in naturligtvis, eller marknadsstyrningen av skolan, där vi på något sätt är slavar under marknaden, för vi behöver ju de här eleverna och då måste vi tillgodose eleverna och i förlängningen föräldrarnas behov. Och där är ju de här digitala plattformarna de har ju hjälpt till här att stärka det här systemet som vi menar är negativt, får jag väl lov att säga. Vi ska glida över till utifrån det här och diskutera lärarprofessionen och det professionella utrymmet, den delen. Och vi ska inleda det med en intervju med Andreas Schleicher som du har gjort, Eva. Vem är Andreas Schleicher och vad har du frågat honom om? Ja, han är OECDs utbildningschef och det var han som uppfann PISA-undersökningen. Och han brukar kallas hela världens utbildningsminister. Och han är oerhört kunnig på de här frågorna och också väldigt insatt i det svenska skolsystemet. Ja, vi frågade honom massa frågor kring utifrån hans erfarenhet och som har kontakt med skolsystem i olika länder. Vad som liksom utmärker då system som lyckas, hur man jobbar. Och jag tror vi frågade honom lite om Sverige också. Jag tror han pratade lite om Sverige. Vi lyssnar istället, jag kommer faktiskt inte ihåg. Det gör vi, va? Ja. The quality of student learning can never exceed the quality of teaching, but the quality of teaching can never exceed the work, organization and environment that we put around teachers. And that's, I think, one of the most fundamental challenges that we face. It's easy to make teaching financially attractive, to provide good working conditions, good pay. What is much harder is to keep teaching intellectually attractive. We can see quite consistently when you look at the countries doing best, for example, on our PISA exams, that they invest heavily in the teaching profession.
not just financially, but for example, teachers would have more time than Swedish teachers to spend outside the classroom with individual students to do research, to advance their career. If you go to Japan or China, you know, maybe you will teach just, you know, 11, 12, 13 hours per week, but you'll actually work more than a Swedish teacher. And you spend that remaining time very much on the design delivery of new practice, how to implement the curriculum, how to integrate technology into new educational solutions, how to support other teachers, how to work with parents. All of those are, it's a much more holistic set of responsibilities that you have. And they spend more time, you know, understanding the family context in which students live and families work. So that is, I think, a big part of the success of education, to create a teaching profession that is holistic in its outlook, that where teachers are really responsible for the well-being of students, not just for the delivery of successful lessons. You know, I think in the economy, we typically try to see where people fit best. You know, how can we, deploy the people with specific capabilities where those capabilities are most needed? How can we reflect the interests of people? And I do think in education, we have to work harder that we attract the most talented teachers in the most challenging classrooms to make sure that every student benefits from excellent teaching. And again, this is not about, you know, just, you know, financially rewarding teachers a little bit more. It's about ensuring that if teachers take on a tougher class, a tougher school, that they get the best support around them, the best mentors, the best facilitators, the best coaches, the best resources, so that they actually have the tools to actually take on those kind of challenges. That's what we do in many parts of our economy. I'm not sure we're doing yet well enough in the education sector. Jag tycker det var spännande att höra Andreas Schleicher, och det har lite olika skäl. Dels tar han ju fram komplexiteten i läraryrket, och han tar också upp, ska säga, hur man ser på skolbranschen, om man kan tala i de termer, det vill säga hur man satsar på en helt stor verksamhet och jämför det med andra branscher. Och jag tycker också tankeväckande att han så lyfter fram att man kan göra på olika sätt. Jag tänkte jag skulle börja och fråga er om, jag tycker det är ett perspektiv som kanske skiljer sig från den svenska skoldebatten, egentligen den vanliga diskussionen. Och jag skulle vilja kommentera den svenska skoldiskussionen lite grann mot bakgrund av vad Andreas tar upp. Johanna, vill du börja? Jag tänker att det intressanta med hans, men jag vill nästan egentligen mer koppla in till vad de tidigare lärarna sa. Carina och Daniel. Och det är just det här att ni båda nämnde det här med lärarprocessen och liksom eleven i centrum. Och kritiken då med den här tiden man inte får för det. För att han var ju också inne på egentligen hur mycket tid man spenderar i klassrummet. Alltså Andreas Schleicher. Men också den här holistiska synen att ha tid för någonting annat. Som jag inte uppfattade kunde bara behöva vara den här dokumentationsdelen. Och där tänker jag att det är väl det som man kan säga är ett problem, att den professionella friheten, alltså handlingsfriheten, att som lärare veta vad som är bäst och hur man ska lägga upp det, får alldeles för lite tid i den. Och det är det som man ser i den här diskussionen i den svenska skolan, med man pratar om krisen i skolan, att man pratar om att det blir ett dokumentations- eller administrationssamhälle, som också då gör att man får sitta med de här olika plattformarna och att man ska skriva, och att en förälder eller som går in där ser bara till det här momentet, medan som du sa, Carina, var ju till exempel att man ser inte den här lärandeprocessen som vi är inne på, där man måste tänka att det är fram till vi är klara med den här skolan, det är då, eller den här kursen, det är då vi kan säga och kanske egentligen kunna kryssa i boxarna om vi nu behöver dem. Där tycker jag det finns ett problem. Har klassrummet för liten plats i svensk skoldebatt? Jag tycker att det läggs alldeles för mycket tid på att diskutera en skolkris som kanske egentligen är en samhällskris, och hur man ser på skolan i det omgivande samhället. Alltså Schleicher var inne på att man jämför den här organisationen, skolorganisationen, med andra organisationer.
så lägger man upp det på ett helt annat sätt. Och där skulle jag säga att det skulle jag säga är ett större problem. Och att man ska säga att klassrummet, vi ska inte in där som politiker eller någon att säga exakt vad man ska göra, utan har man den rätta utbildningen och går efter läroplan och sånt, så ska det vara upp till läraren, alltså professionen, alltså utifrån sin handlingsfrihet kunna, och handlingsutrymme och sitt kunskapsbas, lägga upp så att det blir det bästa för eleverna. Och det visar ju båda de här inläggen av lärarna, att det ni gillar. Det är där ni tycker att det är liksom ert arbete ska ligga, inte på det här administrativa och dokumenterande. Som självklart måste finnas för att det ska bli så likvärdigt som möjligt, men man får fråga sig hur mycket och när. Carina, en kort kommentar. Ja, jag håller med, och jag tänker, nu sa ju han, jag vet inte om jag minns rätt, ni får korrigera mig, men han sa 11-15 timmar jobbade man i hans exempel. Och jag tänker att det som sker utanför klassrummet är ju givetvis viktigt också. Men då tänker jag att om man då kan minska på det här kontrollerandet och dokumentationen och så. För det här kollegiala lärandet är ju jätteviktigt och mycket utvecklande, att vi lärare får tid tillsammans att diskutera. Något som jag sa till dig när vi pratade tidigare, som jag tycker har varit en kick och en stor inspiration, det är ju de här satsningarna som läslyftet och matematiklyftet, och att ha någonting vettigt att göra på vår planeringstid eller vår konferenstid. Alltså att vi läser aktuell forskning, vi tar in den, vi går ut i klassrummet och prövar. Alltså empirin kommer in där, så går vi tillbaka och utvärderar hur det gick det och kan delge varandra och lära av varandra. Sånt tycker vi lärare är otroligt utvecklande, och vi lär oss och vi utvecklas. Så att det tänkte, det tog han ju också upp. Ja. Daniel, när vi ska komma till Björn alldeles strax och tala profession, men, och vi ska också be honom kommentera debatten. Men Daniel, en kort kommentar från dig på Schleicher också. Ja, men det jag också tänker på, precis som Johanna var inne på, det är ju det här att han är ju, pratar ju mycket om det här holistiska perspektivet på undervisningen, och det att läraren ska vara någonting mer än bara lärare, faktiskt någonting som en lärare som tillgodoser elevens behov på alla plan. Och där tänker jag faktiskt att hans ståndpunkt går lite emot vad vi i allmänhet tror jag lärare brukar försöka hävda nu. Vi vill fokusera på vår undervisning, vi vill fokusera på det som händer i klassrummet. Men det innebär ju inte att varken svenska lärare som hävdar det eller att Schleicher har fel, utan att det kan ju ha det här med resursfrågan att göra. Det handlar ju om att vi lärare har begränsade möjligheter att tillgodose alla elevernas behov. Vi märker ju det här. Så att jag ser ju att det kokar ner till någon sorts resursfråga, de här diskussionerna. Det är vad jag tänker när jag hör honom pratat. För att kunna få ett sådant perspektiv så behövs ju på något sätt mer resurser. Björn, Björn, jag ska be dig varför, och du får gärna kommentera Schleicher, men sen tänkte jag framförallt be dig, varför är frågan om lärarprofessionen så viktig? I den här rapporten tar vi upp den på väldigt många olika ställen, och det är ett nyckelord i många av de här delarna. Du har gjort ett föreslaget med åtgärder för att stärka lärarprofessionen. Det tänkte jag vi kommer tillbaka till. Men om du kunde reda ut frågan och begreppen för oss. Gärna det. Men jag kanske säger någonting om det med debatten. Jag tänker att jag instämmer i det som sagt här. Men jag tänker också att den svenska skoldebatten blir också ofta väldigt svensk. Det vill säga att man tar sällan in perspektiv utifrån. Utan man ser inte världens skolsystem som en verktygslåda, utan det händer lite då och då att det kommer en PISA-rapport, och då blir alla andra världens skolsystem konkurrenter istället för samarbetspartner och någonting där vi kan lära oss utav. Det är liksom en typisk sak, tycker jag, för svensk skoldebatt. Men det här med lärarprofessionen, ja, man kan ge lite olika svar på den där frågan. Jag skulle kunna prova att ge tre svar. Det första är ju helt enkelt det att skolan, det är våran största investering i samhället.
Och det är den vi gör i nästa generation. Och vi har jättestora förväntningar på skolan. Bygga som en demokratisk institution. Och vi lägger in oerhört mycket i vad som ska ske i undervisningen i klassrummet. Och där ska liksom alla ambitioner som vi har med skolan som samhällsinstitution, de ska ju uppfyllas här i klassrummet. Och det är ju där som lärarna står. Och därför blir lärarprofessionen så viktig. Ett annat svar, det är väl ungefär det som Tula Teri inledde med. Det är ju att säga att för ett samhälle, för ett kunskapssamhälle, så är det otroligt viktigt vilken kunskapsnivå man har. Det är det som avgör vad liksom ett lands näringsliv förmår av innovation och företagande och så vidare. Och det är avhängigt medarbetarnas kunskaper. Och det bygger ju faktiskt på vilken undervisning de fått i skolan. Och då kommer man också tillbaka till lärarna. Ett tredje sätt att närma sig frågan, den handlar ju om det här med att skolan också ytterst handlar om vilket samhälle vi vill ha. Och då handlar det skolan om att förutom att kvalificera individer, socialisera, hjälpa dem att finna sin identitet, så handlar det också om att sätta värderingar som gör att vi kan leva tillsammans med respekt för varandra och sådär. Så oavsett om man närmar sig skolan som med en blick för ett smalt skoluppdrag eller ett brett skoluppdrag, så landar man i att lärarprofessionen är avgörande helt enkelt. Tycker du att den svenska skoldebatten, är den för bred eller för smal mot bakgrund av det som du, din sista poäng här? Ja, det är väl egentligen två saker att säga, tycker jag. Det ena är väl att man helst bara pratar en sak i taget och inte gör liksom ta tag i stora helhetsanalyser. Och det andra är väl att man har så bråttom. Jag har ju varit med och leverera liksom volymer på nästan 1000 sidor som är förslag och där man har borrat i problem ordentligt. Och inom 10 minuter efter att man har liksom släppt den här rapporten, då lämnas det en massa synpunkter på enskilda förslag. Och vi ägnar väldigt lite tid i att försöka borra i problembilden, försöka se på olika alternativ och möta varandra i diskussion med respekt, tycker jag. Johanna, du åkte till Tyskland för att få syn på Sverige och forskade där. Och där har man en helt annan syn på lärarprofessionen. Jag tänkte om du fortsätter Björns resonemang, hur skiljer sig den ifrån den svenska synen, tycker du? Men kan man säga att då kan man titta på professionen, alltså lärarprofessionen, så kan man säga att den är starkare, alltså professionen har en starkare status där, de har också högre löner, måste man ju säga. Men det handlar ju också om att de har ett helt annat system. De har ju ingen individuell lönesättning där, utan man går fortfarande efter tariffsystem. Och i de flesta, det måste man ju säga, att Tyskland består av 16 bundesländer, så det kan skilja lite åt. Men att i de flesta så är man också, så att säga, statligt anställd, så man blir anställd på livstid. Men sen kan man ju säga att själva lärarutbildningen då, som gör den här statusen för yrket, får sin grund. Liksom. Den är ju också helt annorlunda uppbyggd. Det vill säga att man har först en universitetsexamen i sina ämnen, där man under den tiden, i den första fasen som det kallas, också gör liknande det vi kan kalla VFU i Sverige. Alltså går ut på och VFU. Verksamhetsförlagd utbildning. Tack. Men sedan när man är klar med den och har sin examen, så blir man då anställd på en skola. Det heter det att man blir referendariat, och då har man anställd där, får undervisa, har en mentor på plats. Man går också till ett fackseminarium och går och får pedagogisk och didaktisk undervisning ungefär 1,5 till 2 år beroende på bundesland. Och därefter får man sin lärarexamen. Så först en universitetsexamen och sen, det vill säga ämnesexamen, och sen en lärarexamen för att man är klar då om man går igenom det här referendariatet också. Så det tror jag också stärker att det liksom är en gedignare utbildning där det också är det professionella. Man brukar säga att det här referendariatet också handlar om att man ska socialiseras in i själva läraryrket genom att arbeta med en mentor och också kunna bolla i sin på seminarierna som man då fortfarande är. Så man är liksom hamnar liksom som ett mellanting, så att man liksom inte går direkt från
själva lärarutbildningen och direkt ut i skolan och ska vara bra. Så att det tror jag är den stora skillnaden faktiskt. Mm. Björn, du har ju föreslagit ett lärarprofessionsprogram och det var en tjock lunta som kom där. Och nu ska du få redogöra för förslaget mycket kort här, den utmanande. Men vad föreslog du för att lösa, för att stärka professionen i det här professionsprogrammet? Alltså, uppdraget som jag hade i den utredningen, det var ju att fundera över hur man kan öka attraktion, alltså skolprofessionernas attraktivitet. Jag skulle börja med att knyta an till vad Schleicher sa, nämligen betydelsen av att vissa länder investerar mycket i sina lärare, och för det andra att han också kommenterade det här att i andra branschen i skolan så jobbar man tydligt med att man har liksom en sätt att organisera sig så att de skickligaste, mest erfarna, mest kompetenta tar sig an de svåraste uppdragen. Båda de här sakerna är ju inte något som sker i Sverige i någon större utsträckning. Utan det vanliga i Sverige, det är ju den traditionella lärarkarriären. Den är inte som Carina beskrev den, utan den är ju ofta så att man börjar på en skola som har svårt att hitta personal helt enkelt. Och sen varefter man får mer erfarenhet, då flyttar man till en skola som man kan då konkurrera sig in på. Och det som händer över en 20-30 års period, det är att man byter från grovt sett generation att ha elever som kräver väldigt mycket undervisningsskicklighet. Björn, för att man får allt enklare. Ja. Björn, du frös till och du var precis där man bytte skola några gånger. Och du tar vid där. Att vanligaste karriär var att man bytte skola några gånger, så hänger vi med i resonemanget. Okej, då börjar jag om. Ja, poängen är att vi har ingen bra ordning i Sverige, och det var för att få ett system där lärare växer i sin kompetens och där man också får möjlighet att använda de skickligaste lärarna till de svåraste uppdragen. Så det förslag som jag jobbade fram, det bygger egentligen på tre delar. Den första handlar om att skapa väldigt goda möjligheter till professionell utveckling för alla lärare och rektorer. Och lärare måste få styrkraft över sin egen kompetensutveckling, och de måste ha goda villkor för den. Man gör inte avancerat utvecklingsarbete i skarven mellan två lektioner, utan det kräver någonting annat. Den andra delen, den handlar om att möjligheten att få sin kompetens erkänd. Och vi behöver ta fram utvecklade beskrivningar av hur undervisningsskicklighet ser ut på olika nivåer. Och varefter man utvecklas som lärare, så behöver man få möjlighet att få sin kompetens erkänd. Inte för att lämna klassrummet, utan framförallt för att man ska kunna använda, och det är den tredje delen, att man ska kunna använda lärarskicklighet på ett strategiskt sätt. Så att tre bitar handlar det här programmet om. Möjligheter att utvecklas, möjligheter att få sin kompetens erkänd och möjlighet att bli tagen i anspråk utifrån den kompetens man har, så att vi helt enkelt får en möjlighet till att skicklighet växer dag för dag i systemet, termin från termin, år från år, och att man får en stark möjlighet att använda skicklighet strategiskt. Så det handlar om att vårda, hedra och skapa förutsättningar för skicklighet och expertis. Det är egentligen vad det programtanken handlar om egentligen. Daniel, du har skrivit böcker om det här, och nu ska jag ge dig väldigt orättvisa förutsättningar för att svara på frågan, för du har tänkt så mycket kring det. Men en kort kommentar kring det här förslaget utifrån dina synpunkter. En kort kommentar. Jag håller helt med Björn kring den här. Alltså det här att erkänna lärares kompetens, profession, är centralt. Och i min bok, som var en lärorik process att skriva, där jag gick igenom liksom vad det finns för förutsättningar, så kommer jag fram till att en förutsättning för att det här ska fungera är just att vi erkänner lärare som kompetenta, eller åtminstone så tillvida att det kan inte finnas någon annan grupp som är bättre på att göra det jobb
de gör. Och det är en jätteviktig förutsättning för att kunna föra den här debatten. Och då menar jag inte lärare i enskilda lärare, utan lärare som profession, lärare som grupp, tillsammans. Det är ju inte så att enskilda lärare ska få frikort och göra precis vad de vill, utan lärare tillsammans vet ju alltid bäst vad är bäst för eleverna. Hur man än, även om de lärarna i sig kanske trots att de inte vet bäst i världen, så vet de ju bäst i situationen. Och det är väldigt, väldigt viktigt att stötta lärarna i den här gruppen. Och det skulle jag säga att ska man ta det här vidare då, det Björn pratar om, och ska göra ett konkret förslag, då skulle jag rikta en uppmaning till alla chefer, skolledare där ute att ta fasta på det. Deras absolut viktigaste roll är inte att berätta för lärare vad de ska göra, utan att fråga lärarna, vad är det ni behöver av oss för att vi ska kunna göra det vi är bäst på? Det är en jätteviktig förutsättning, och det kan alla skolledare göra redan imorgon faktiskt. Det finns ingenting som hindrar. Om man tittar på alla styrdokument, alla skolplaner, skollag och så finns det ingenting som är så detaljreglerat att det inte finns ett visst friutrymme att ge lärarna mer professionellt utrymme. Det var ett försök till en koncis sammanfattning. Det var svårt. Mycket bra försök tycker jag, Daniel. Tack. Eva, du har inte bara talat med Andreas Schleicher, du har talat med Anna Ekström, och här ska vi se resultatet. Och jag är ute jättemycket och träffar lärare. Kanske inte just nu när det är semester, men på terminerna. Och jag möter ju lärare som älskar sina jobb, som älskar att undervisa, som tycker väldigt mycket om de barn och elever och ungdomar som de jobbar med, som tycker om sina ämnen, som är väldigt intresserade av att det ska gå bra för de elever de har. Men jag träffar också lärare som är otroligt frustrerade över att de får lägga så mycket tid på administration, att de inte får tillräckligt med tid för att förbereda, genomföra och efterarbeta undervisning och lektioner. Och jag träffar också lärare som är otroligt frustrerade över att de uppfattas mer och mer som leverantörer av en färdigförpackad kunskap, som en tjänst på en marknad. Där eleverna, som ju ska vara de som jobbar hårdast i klassrummet, förvandlas till någon slags passiva mottagare. Den synen på kunskap möter jag lärare som är väldigt, väldigt trötta på. Ja, det finns ju absolut inga genvägar. En sak är förstås de ekonomiska villkoren. Det spelar roll vilken lön, vilka villkor som gäller. I Sverige är det en fråga för arbetsmarknadens parter, men vi har ju med ändå från regeringens sida hjälpt till med ett antal lärarlönesatsningar. Det är också frågan om vilka förutsättningar och villkor som finns för arbetet i skolan. Och där tänker jag på vilka möjligheter lärarna har att planera sin undervisning, att reflektera över hur undervisningen har gått, att utveckla sin undervisning tillsammans med kollegorna, sånt som vi har försökt att stimulera med matematiklyft och läslyft och annat, men som naturligtvis är huvudmännens ansvar att se till att det funkar. Och sen sist men inte minst så tänker jag att alla vi samhällsmedborgare har en viktig roll. Tycker vi djupt in i hjärtat att kunskap och bildning är viktigt? Ja, tycker vi att läraryrket är viktigt? Vad förmedlar vi till våra barn och ungdomar? Vi har alla en roll att spela om vi vill att läraryrket ska bli attraktivt. Att utan erfarna och skickliga lärare blir det inte mycket undervisning. En av våra viktiga samhällsproblem i Sverige är kompetensförsörjningen. Och vi är ett litet land som konkurrerar på en stor världsmarknad. Och vår främsta framgång är ju att vi har en befolkning som är kunnig och utbildad och kan bidra på i allt det här. Och kompetensförsörjningen blir därmed ett av våra allra viktigaste uppgifter. Och det som de arbetsgivare jag träffar ständigt lyfter fram som sitt största problem. Och ska vi klara kompetensförsörjningen, då är tillgången och möjligheten att vi ska kunna ha bra och erfarna och lyckliga lärare helt avgörande. Och då måste vi stärka attraktiviteten i läraryrket. Så jag tycker att det är utmärkt att IVA tar fram den här rapporten. Här har vi ett dilemma i vår svenska skola. Vi har ju under ett antal år, och det är något som inte minst OECD pekar på, fått en skola som är väldigt decentraliserad. Och det finns stora fördelar med en decentraliserad skola. Men det finns också risker med det väldigt marknadsstyrda skolsystem som vi har.
i kombination med decentraliseringen. Och den risken är att för att vår marknadsstyrda skola ska hålla ihop så måste vi hålla väldigt mycket koll på vad som sker. Och att hålla koll på vad som sker, det är administration och kontroll. Och det är på tvärs mot vad som behövs för att vi ska ha ett attraktivt läraryrke. Här måste jag ju jobba både på lång sikt och på kort sikt. På lång sikt så strävar ju jag efter att minska inslagen av marknadsstyrning i skolan. Där har jag ju inte precis med mig hela riksdagen än så länge, men jag har ju inte gett upp hoppet om det. Och på kort sikt så jobbar jag för att ta bort den administration som är onödig. Men också för att se till att lärarna kan få stöttning i det som de inte behöver göra själva. Nämligen mycket av det som är att fylla i olika former av uppgifter och redovisa resultat. Johanna, det finns mycket att fundera på i det som Anna Ekström tog upp. Som också, ska vi säga, var lite bekymrad över hur hon skulle framstå här med tanke på att vi gjorde intervjun i hennes sommarstuga och att hon var i semesterklädd. Men vi sa att det kommer att gå, Ivas tittare, de förstår det. De förstår att du inte är på tjänsterummet på det sättet. Men man frågar sig då, när vi nu bara talar om att vi måste göra förändringar på olika sätt. Hur varsamma ska vi vara, tycker du? Därför jag frågar det, därför att innan så sa vi så här, det är väldigt lite klåfingrigt och det är ryckigt och det är actionorienterat om man tittar tillbaka på de här 30 årens skolreformer. Om du tittar framåt, vad är faran, tycker du, nu där man försöker förändra systemen? Jag tänker att Björn var inne på det, att när man kommer med en ny utredning så är man direkt där och går in på vissa grejer och kritiserar dem och inte gör en fördjupad analys av vad egentligen en utredning kommer fram till. Ja, då tänker jag att i det fallet så handlar det i sammanhanget också om att så fort det görs en reform så måste det behövs vara så att den är partipolitisk överskridande, så att det inte blir en ny alltid så fort det kommer ett maktskifte blir en ny reform eller en ny lärarutbildning eller en förändring, utan att skolkommissionen som var för några år så var ju ett sätt att försöka samarbeta över gränserna, men man hör ju här nu igen om man ska tänka om det är decentraliserad eller marknadsstyrning och det finns ju många viljor och tankar kring det, så att säga, men egentligen det som man behöver tänka på är att lärarna och också eleverna behöver lugn och ro för att faktiskt kunna genomföra det som ingår i den här lärarprocessen eller ha med eleven att göra. Och då behöver man inte hela tiden nya reformer eller inte veta hur länge någonting ska gälla och så vidare. Lika då om man går en lärarutbildning ska man känna att man vet att är trygg med att den inte är inaktuell när jag går ut, så att säga. Så att jag tänker att lugn och ro och därmed partiöverskridande reformer eller beslut som gör att man kan känna att det kommer kunna ligga ett tag så att man kan jobba. Det var ju under Björklunds tid så gjorde ju en tidigare generaldirektör, Per Tullberg till exempel, en utredning och frågade hur lång tid skulle det ta innan den borgerliga alliansens reformpaket, när det skulle visa sig och få en effektivt i skolan. Och hans utredning hade ju den talande titeln Det tar tid. Och det tänker jag att det är någonting man kan ta med sig även på kommande reformer, att det tar tid. Så om man beslutar för något, låt det få sjunka ner. Det är ändå många, många klasser, många lärare som ska igenom innan man faktiskt ska se en effekt av till exempel på en PISA-mätning eller på annat vad man nu väljer att vilja visa, att kontrollera och styra. Vi har två frågor som jag ska be er svara på innan vi slutar den här. Den ena handlar om skolans uppdrag och den andra handlar om era bästa råd för att skolan, eller viktigaste åtgärder för att få en förbättrad skola. Den första frågan är, jag tror några har varit inne på att skolan famnar över väldigt mycket och ska lösa många olika samhällsproblem. Om jag börjar med dig, Karina, är skolan dålig på att säga nej till att få på sig väldigt många olika uppdrag och uppgifter? Ja. Som borde ligga någon annanstans i samhället. Det tycker jag nog. Nu är ju inte jag någon som styr och bestämmer på det viset. Men jag tycker att skolan borde ägna sig åt kunskap, undervisning och värdegrund. Sen så är det så att vi ska hålla på med hur ska du bete dig i trafiken. Nu ska vi prata om droger. Nu ska vi prata, det blir liksom olika teman. Det är så mycket som läggs på skolan och som vi ska lösa, eller det kan vara, nu har det blivit nätmobbning och nu gör de för mycket på TikTok och nu är det för mycket det.
lös det. Prata om det och få eleverna att förstå vad de ska göra eller inte göra. Medan jag då vill ägna mig åt mitt uppdrag. Så jag tycker att det är för mycket som läggs på skolan. Och det gör nog också att det blir väldigt spretigt så. Så svaret på min fråga var ett kraftfullt ja. Vi bör kunna säga nej. Absolut. Ja. Björn, samma fråga. Ja, men jag kan väl knyta an till det Karina säger. Då, och då ska jag säga att man kan också se det så här som att skolans uppdrag är ju att lärarna får fokus på undervisningen. Men skolan kan lösa en massa andra saker. Och det kan nog säkert andra vara med och hjälpa till med. Det är den första kommentaren. Den andra ska jag säga, att, eller kanske fördjupa det lite grann, det är att jag tycker nog generellt att vi ska undvika att pedagogisera samhällsproblem. Det är lätt gjort att så fort vi ser någonting så säger vi att ja, men det där ska skolan hantera. Och ibland är det rimligt och ibland är det inte. Men rätt mycket tunga saker så skulle det vara bättre att man tog det i arbetslivet. Men har vi problem med taskiga attityder till medmänniskor så är det ju ingen egentligen någon höjdare att prata väldigt mycket med mellanstadiebarn om det. Det vore bättre så för att man jobbade med på arbetsplatser och annat med det. Det är liksom där det händer. Det är ju inte skolbarnen som ägnar sig på mellanstadiet åt en allvarlig diskriminering i samhället. Daniel? Ja, jag tar fasta på det här om vi ska säga nej, och det tycker jag absolut vi ska göra. Och för att anknyta till vad Anna Ekström säger, hon definierar ett jätteviktigt problem, och det är ju som Eva sa alldeles inledningsvis här angående rapporten som nu släppte, att det finns en väldigt stor samstämmighet i samhället och bland politiker kring vad huvudproblemet här är, att vi har ett kontrollsystem som det system vi har med marknadsfiering av skolan och decentralisering har krävt. Det är så, samtidigt som den här kontrollen leder till någonting negativt som inte gynnar lärande och så. Men vi måste som profession och framförallt våra chefer måste hjälpa professionen. Vi tillsammans måste säga nej. Och där igen vill jag återanknyta till det arbete jag gjorde när jag skrev min bok Lärarens professionella frihet, att när man går igenom område efter område där vi lärare känner oss styrda, må det vara matriser, lärplattformar, dokumentation av planeringar, vad det än må vara, så finns det inga detaljanvisningar när man skärskådar dokumenten att så här och så här och så här måste man göra, utan det finns en väldigt stor frihet. Det innebär inte att man ska göra det alls, men ofta så går anvisningarna som kommer från huvudmännen väldigt, väldigt långt. Och där måste vi faktiskt säga nej. Och vi behöver alltså inte vänta på några stora reformer i samhället. Det innebär inte att de inte behöver göras. Det är bara att vi kan faktiskt göra någonting redan imorgon om vi vill. Och det är faktiskt upp till varje huvudman att ta tag i detta redan nu. Och det tycker jag vill få fram tydligt. Det var svaret på, där fick du svara också på den sista frågan, vad som är viktigast att göra nu. Johanna, vad är det viktigaste för att göra kring svensk skola just nu? Jag tänker att jag vill börja med att säga att jag tycker att det var bra att den här rapporten, hur kan lärarna stärka svensk skola, har fokus på lärarna. Att man ska börja där med professionen, att det är där de och inte styrning av någon annan som ska göra det. Så det vill jag framförallt lägga till innan vi slutar här. Men sen så tänker jag att jag vill återgå till det med lärarutbildningen ändå och fundera på vad är det som säger att vi inte, om vi nu ska prata om att vi pratade innan här om att högre lärarlöner i till exempel Tyskland, vi har exempel från Finland och så vidare, och Schleicher visar på andra skolsystem också. Och att lärarlöner kan visa på, höga lärarlöner kan visa på att man har ett förtroende och uppskattar för professionen. Men för att man ska höja upp på ett mer attraktivt yrket så behöver man också kanske fundera på hur lärarutbildningen, om man inte ska höja behörighetskraven för att komma in där. Ni tar ju upp det i er rapport till exempel och visar där att det kanske finns ett problem, att det finns redan en brist på lärare, så att man inte kanske vill att det ska bli färre som går lärarutbildningen. Men jag tror att man skulle aldrig till exempel tulla på de behörighetskriterierna när det gäller en annan professionsutbildning som läkare till exempel. Så det tycker jag är en viktig sak att diskutera framöver, hur man ska titta på det. Björn, den viktigaste åtgärden nu? Ja, jag har ju lämnat ifrån mig två stora utredningar. En om hur man då ska vårda
undervisningsskicklighet. Och det går att göra ganska snabbt. Och sen har jag lämnat ifrån mig en om hur vi ska stärka likvärdigheten. Och där finns det förslag som både är vad man behöver göra i närtid av mer reformvårdande karaktär, men också att man faktiskt vågar ta i lite större frågor. Vilket också har varit en kritik från OECD. Skolkommissionen tog ju fram en strategi för att utveckla den svenska skolan. Och när OECD kom tillbaka 2019 så tyckte man att ja, men nu har ni en strategi, men nu får ni väl jobba efter den ordentligt och ta tag i det. Och där är det ju en del saker som är ganska tunga organisationsfrågor. Men mycket ligger i det som har kommit fram här, att det går att göra väldigt mycket imorgon och det vilar väldigt mycket på ledarskapet i skolan. Carina, du får sista ordet i den här omgången. Ja, tack Gud, jag har så mycket som jag skulle vilja säga. Det hinner du inte. Men vi har pratat om att varför Daniel och jag blev lärare. Vi blev inspirerade av andra lärare. Jag är VFU-ansvarig. Jag har jättemånga handledare på min skola som är otroligt skickliga. Och studenterna kommer ut på VFU och säger det här är det bästa på hela lärarutbildningen. Att se, inspireras och lära av en riktig lärare och själv få stå i klassrummet. Så höj statusen även på de lärare som är handledare för blivande lärare. Man får pyttelite ersättning för att vara en handledare och det är mycket jobb. Och de är otroligt viktiga. För det får elever eller studenter att fortsätta sin lärarutbildning. Och det är få har jag sett som alltid fortsätter hela banan ut. Så inspireras av skickliga lärare, blivande studenter. Det är mitt ord. VFU är viktigt. Eva, nu ska du jobba vidare med skolprojektet tillsammans med många kring IVA, inom och kring IVA ska vi säga. Vad händer nu i projektet? I satsningen? Ja, nej, men vi har ju i våras så fick vi en styrgrupp på plats till skolprojektet där bland annat Björn är med och Tola. Och tillsammans med dem så kommer vi jobba fram strategier, prioriteringar. Det är ju tio år långt projekt så att vi hinner göra många saker. Och vi kommer fokusera på många olika områden som Tola sa. Och om inte styrgruppen än har läst rapporten så kommer de att göra det. Och utifrån den då så ska vi också titta på liksom hur kan IVA bidra i lärarfrågan. För som Tola sa, kompetensförsörjning är ju vi har ett track record. Det är en viktig fråga för IVA där. Men sen handlar det också om, det är många som jobbar med skolfrågor. Så det handlar ju också om att IVA ska kunna bidra på bästa sätt utifrån våra styrkor och den organisation vi är. Och som sagt, samverka med andra aktörer som kan de här frågorna. Det är mycket dutt i skolan. Så att det gäller också att kraftsamla tillsammans med andra. Och den som vill se hur IVA kraftsamlar, den som vill engagera sig i hur IVA kraftsamlar, gå in på www.iva.se/skola så hittar ni alla uppgifter och kontaktuppgifter om de som är engagerade i projektet och i satsningen. Vi tar emot alla bidrag och synpunkter med stort intresse. Nu ska jag tacka er som har varit med från norr till söder på oss och ska tacka er som har varit här i studion. Och jag kan lova er alla att vi kommer igen i skolfrågan. Tack ska ni ha.